Tyskland? Jo, Sverige och transporten i Holland, de tränar ju inte riktigt med samma förutsättningar som vi och de imponeras ju även de utav, hur ska jag fel att säga det idag, det är regnigt och skitigt underlag, men att vi har på det stora hela väldigt fina anläggningar här vad gäller banunderlag och så, så att det blir, det går undan rejält och det är skonsamt för hästarna. Top 7 med Roller på 8 och Torb Gento, en av de två favoriterna till Norrmås nummer 10. Roher in med Jorma Kontio, den andra hästen som är så betrodd. Ett winners wild kan inte alls vara med den första biten i det här sprinterloppet. Kicköppning 3, Corky Ramirez, utvändigt nummer 4, Enclaim och 5, Nejlika Dag, de här tre går upp om täten. Det är mitt i banan, Anders Jackson är nummer 4, Enclaim som testar för täten samtidigt som 5, Nejlika Dag galopperar. Han har inte kommit förbi nummer 3, Corky Ramirez. Nej, och det blir ganska så utdragen körning, så att det här var kostar för bägge de två längst fram där. Colchento, 3 från slutet, 4 från slutet, nummer 10, Roherin, samtidigt som den ledande 3, Corky Ramirez, kommer först upp till passeringen för 500 meter. Via tredje spår, 8, Smedvikens Cruiser, som har positionen som etta i andra spår, 500 meter efter 1-10. Och vi har de båda favoriterna i 50 ytter, 10 Roherin och 6 ytter för nummer 12, Colchento. Ja, och det har i alla fall varit gynnsamt för dem även om de måste... Nu kommer Roherin nu. Ja, de är tvungna. Det är väldigt långt fram. Farten bedarrade genom den andra kurvan här och kommer ju att ge rygg åt Thomas Urberg och Gento. Jag gissar om Thomas Urberg njuter av den här utvecklingen. Ja, verkligen. Och han svänger upp rätt lite på sig i kurvan där, men nu ser det bättre ut på raken. Varvet efter kilometertiden med 1-12, det är 3 Corky Ramirez som leder utvändigt nummer 8 Smedvikens Cruiser, 10 Roherin har gått en rykande långsida i framme som tredje och 12 Gento lyfter med där bakom, finns som 2 i tredje spår, 3 i tredje spår nummer 1 Winner's Wine, 4 i tredje spår nummer 6 Muscle Lane. 10 Roherin gör ju jättebra ut i spåren och Thomas Ulberg, han sitter ju bara och njuter av tillvaron med 12 Gento. Ja, han har åkat med och det har även Joakim Löfgren med ett Winner's Wine, det blir nog de längst ut i banan här som kommer att göra upp om det. Övertag för 10 Roherin, då sätter Thomas Urberg in slutstöten med nummer 12 Gento. Längst ut nummer 1 Winner's Wine, det är 12 Gento som har avgjort det. Allra längst ut 1 Winner's Wine, men kan väl inte bli mer än 2, 12 Gento vinner. Och Thomas Urberg fick rätt, sjätte segern i följd. Och gissa om det jubel, holländsk jubel. Det är klart att det är det, Huberta van der Mer är alltså som tränar. Gento som Thomas Urberg körde till seger. Och vi fortsätter med lite snack med Huberta, ja. Såklart. Ja. Vad säger du? Ja, helt otroligt. Vem är det som får seger? Kyssen? Det är Martin. Det är min sambo. Martin är han. Bror som har för Patrick. Så, ja, vad ska man säga? Han fick fin rygg. Det var bra. Han var bra från start. Det är Tian som kämpar för han. Han förföljer mig, men han avslutar så helt otroligt. Vad är det för häst i år? Ja, El Supersonico. Kan du utveckla det lite? Gento, den fotbollsspelaren som med Real Madrid. Han var så snabb, så speedigt. Så hans smeknamn är Supersonico. Ja, men jag tror vi kan kalla honom också. Det kan vi göra, absolut. Vad blir det nu framöver med den här och vad siktar du på? Ja, det blir ju finalen i Åby. Och jag vet inte vad kommer emellanåt. Det är lite Martin och hans bror och alla som ska sitta runt bordet och... Vad trevligt. Ja, säkert. En riktig familjeseger. Ja, riktig familjeseger. Det är otroligt. Grattis. Tack. Ja, här kommer de. Roher in i tredje spår med 12 Gento där bakom. Man kan ju säga att Roher in banade väg för Gento som drog fram honom sista 7-800 meterna. Men han går ju med väldigt lätt i ryggar här och sen så har han ju krafter kvar att avgöra ganska enkelt på upploppet. Jag tycker det var skönt ändå när man tror på en häst som har spår 12 på 1600. Jag tänkte så här, är det fel där? Är det fel att tro på det? Men man måste ändå tro på det man ser och att det här är en extra bra häst, det fattade man ganska snabbt om man tittar på de senaste insatserna. Ja, men verkligen. Gento en vinnare igen.
precis som fotbollsspelaren Gento som var aktiv på 60-talet framförallt. 150 mål för Real Madrid. Jaha, så var det. Jag hade inte kollat det, men den här vet också vad målet är.